Sedan antiken har människan studerat och försökt förstå sin omgivning. Naturen, jorden, himlen, stjärnorna och planeterna. När Isaac Newton i slutet av 1600-talet såg ett äpple falla till marken frågade han sig: varför faller ett äpple ner mot marken, medan månen aldrig faller ner? Detta ledde till Newtons lagar om gravitation och rörelse och en bild av universum som ett urverk, där allt bestod av delar som rörde sig i ett förutsägbart mönster. Och Newtons idéer utgjorde grunden för den klassiska fysiken fram till 1900-talet, men präglar fortfarande till viss del vår världsbild. När nya järnvägar i allt större skala knöt samman världen uppstod ett nytt behov: gemensam tid. 1879 infördes svensk normaltid då tågen krävde pålitliga tidtabeller, och när telegrafen förenade USA och Europa fastställdes den globala tid med tidszoner som vi har idag. Men vad är tid egentligen? När Albert Einstein i början av 1900-talet lanserade relativitetsteorin vände han upp och ner på allt. Newtons lagar om gravitation och rörelse stämde inte längre. Kruxet med fysik är att det måste gå ihop matematiskt. Från minsta beståndsdel, mikro, till de största solsystemen, makro. Relativitetsteorin, universum och kvantfysiken har tvingat såväl fysiker som matematiker att tänka om. Nya upptäckter väcker nya insikter. Elektronmikroskop har tagit oss in i kroppen och låter oss upptäcka bakterier, virus, gener, RNA och DNA. Ju djupare vi gått, ju mer har vi lärt oss. Men om fysik måste fungera från mikro till makro, gäller inte det även biologi. På 70-talet var ortopeden Stephen Levin på Naturhistoriska museet i Washington DC. Där såg han en jättedinosaurie med lång utsträckt hals. Plötsligt slog det honom: det där borde inte gå. I en kropp där muskler och skelett arbetar som hävstänger skulle aldrig en så lång hals klara av det enorma trycket från gravitationen. Dinosaurien skulle falla ihop. Levin visste att han var något på spåren och mindes att han läst om tensegrity, en strukturell princip myntad av arkitekten Buckminster Fuller 10 år tidigare, där hårda delar som stavar och mjuka delar som linor skapar en flexibel styrka genom kombinationen av spänning och jämvikt. Strukturen påverkas inte av gravitation då trycket fördelas jämnt mellan de olika delarna. Som i skulpturen Needle Tower från 1968 som står i Seattle, 6 våningar rakt upp i luften, och den består nästan bara av luft. Levin insåg att det är så kroppen måste fungera. Det är den enda modell som passar på alla levande organismer. Han kallade sin upptäckt biotensegrity, och det förändrar vår syn på hur människokroppen är uppbyggd. Nya upptäckter väcker nya insikter. Den tidigare bilden av ett skelett liknar en ställning som alla muskler och organ hänger på, där muskler och skelett jobbar ihop likt mekanik, stämmer inte. Istället bör man se på vad som finns runt om muskler och skelett. Man började studera bindväven, fascian. Fascia är ett nätverk av bindväv som omsluter allt i hela kroppen, från muskler och skelett till organ och celler. Det går att likna vid ett spindelnät av hårda och mjuka delar, starka som stål men samtidigt flexibla som trådar, precis som Levin visade med sin biotensegrity. Fascian gör kroppen gravitationsneutral så att det inte faller ihop. En heltäckande kroppstrumpa från mikro till makro. 1998 visade biologen Donald Ingber att till och med cellen, kroppens minsta beståndsdel, är omgiven av fascia som fungerar som cellens byggnadsställning, som du kan läsa mer om i artikeln Architecture of Life. Fascia är dessutom vital för balans och koordination och innehåller även nervceller som signalerar smärta till nervsystemet. Och där finns också alla inflammationsceller. Fascia skyddar mot stötar genom att fördela belastning. Om du till exempel slår i foten så ser fascian till att smällen tas emot av både ben, knä, höft och rygg. Det här är dock ett relativt nytt forskningsområde. 2005 bildades Fascia Research Society, ett internationellt nätverk av forskare som ägnar sig åt att studera fascia i detalj. Kirurgen Jean-Claude Guimberteau presenterade där en film om levande bindväv och konstaterade att vi trodde att fascia inte var något, men nu vet vi att det är allt. Anatomiprofessor Sigfrid Mense visade att inflammation i fascia är en förklaring på smärta i ländryggen, och på 2015 års konferens presenterade veterinär Vibeke Eldrun från Köpenhamns universitet att även hästar har samma strukturer av fascia som människor, samt hur mekaniska djupvågor påverkar denna fascia vid behandling. Dessa djupvågor har även visat sig stänga av smärtreceptorer i fascian, öka cirkulationen och få inflammation att avta. Hemma i Sverige leder innovatören Hans Bolin tillsammans med professor Karl Arfors sökandet efter ökad förståelse för fascia, och nya upptäckter väcker nya insikter. Mense visade att inflammation i fascia leder till smärta i ryggen. Nu vet vi att liknande tillstånd finns vid fall av bland annat whiplash,
tennisarmbåge, hälsporre och frozen shoulder. Vi vet även att inflammation har ett samband med diabetes, Alzheimer och till och med cancer. Nya innovationer underlättar behandling av fascia på både människor och djur, och varje månad kommer nya rapporter från tusentals hästar som springer fortare och från människor med minskad värk och smärta. Forskningen på fascians roll i våra kroppar fortsätter och fler upptäckter väntar runt hörnet.